Den 10 januari 1922 var det sålunda som fem kvinnor på något darrande ben klev in genom stora porten upp för den breda trappan i riksdagshuset. Fyra gick åt vänster till andra kammaren och jag ensam till höger till första kammaren. När jag kom med de andra första kammarledamöterna för att gå in i rikssalen på det högtidliga öppnandet sträckte en polis fram armen framför mig och sa: "Nej, här slipper ni inte in." "Jo," sa jag och skrattade. "Så är det nu." Jag ska aldrig glömma hans generade och snopna min. Kerstin Hesselgren är den första kvinna som blir invald i riksdagen och den enda kvinnan i den första kammaren. Som Sveriges första kvinnliga yrkes- och bostadsinspektör är hon redan en kändis i Sverige. Kerstin är också god vän med den andra liberala kvinnan som kommer in, Elisabeth Ham. Kerstin Hesselgren växer upp i bruksorten Hofors. Hennes far är läkare på bruket och Kerstin möter tidigt sociala problem och orättvisor. Hon vill gå i pappas fotspår. Kerstin utbildar sig till sjuksköterska och fältskär. Hon blir en hälsoapostel. Sverige är ett fattigt land med stor social misär. Hennes livskall blir att bekämpa fattigdom och elände. Som den första kvinnliga yrkesinspektören reser hon land och rike runt för att inspektera arbetsplatser och arbeta mot missförhållanden för kvinnliga arbetare. Men inne i riksdagen är alla inte beredda på förändringen med kvinnliga ledamöter. I korridoren mötte jag talman greve Hugo Hamilton med det vita håret på ända som alltid när han var upprörd. "Fröken, jag har inte sovit en blund i natt för frökens skull. Hur ska jag göra? Jag vet ju inte hur jag ska öppna förhandlingarna. Inte kan jag säga mina herrar som förut och inte kan jag säga min dam och mina herrar. Det låter allt för tokigt. Nej, jag säger nog mina herrar tills det blir flera damer i kammaren." Jag sa att det skulle väl gå bra. Men i flera år vände sig mina kamrater om och skrattade åt mig när han sa mina herrar. Kerstin sitter i riksdagen länge, som liberal, frisinnad vilde och folkpartist. Hon kämpar för sociala frågor, kvinnors rättigheter och fred. Och i folkmun blir hon kallad Kerstin den första. Vi har att möta en hård tid, men rätt tagen kan den bli ett medel att stärka vår ungdom och att fostra den för livets hårda allvar.